ni där och i färgade det grönne perron. Dessa slåss och så jobbar vi världen fri. Det är så till förstå. Men landen håller för lite där och fullt har den för götten. För det är för diskräckligt i världen. Det är som följ till exempel hamröten. Så det var det sötare jag. Jag har det så bra. Jag ligger på soffa. Och så ska det vara. Och gräset är liksom. Och rögen är grån. Dra upp klocka, mor. Dra upp klocka, mor. Ja. Vad det blåser i här idag. Ja. Man är så får lite hon där i bak. Men det är svänligheten blir får det från. Man är i alla fall under taken. Det ser Jesus och skogen ligger i väg. Då ska prova hur jag säger så stäcken. Kors i hundan, ni hon, han hittar du i. Dels tar ni hon, eller för jag är sötare, ja, och jag har det så bra. Jag ligger på soffa, och så ska det vara. Och gräset är växer, och ryggen är grån. Och mor har bara kaffe, och grisen blir stor. Oh, ja. Oh, yeah.